Fan, jag vet egentligen inte. Jag tycker det är kul att testa saker. Och det poppar upp små bilder i huvudet. Och, nej, jag vet inte vad det är. Men jag tycker det är kul. Och jag försöker hålla det kul. Johans bilder är... hur ska jag säga? Det är någonting med tiden i dem. Och de är personliga fast ändå inte... De går inte in. Man kan identifiera sig med det där som man inte riktigt ser vad det är. Jag heter Johan Strindberg och jag vann Young Nordic Photographer of the Year 2014. Jag heter Helene Billgren och jag är konstnär. Jag är mentor till Johan Strindberg. Jag hoppas ändå att det som jag gör och det som vi pratar om och allting sånt, att det finns någon liten tråd här och där. Och därför har ju vi tänkt att fortsätta precis att träffas. Det här är ju ingen så här ett års grej, utan det är väl på livstid, eller? Ja, det har du ju skrivit på. Men det man kan säga med Helene, som ju är underbart, det är ju på sättet hon tänker, det här tvärtom sättet. Du tänker ju inte så jag är ju lite ramad så där uppstilten. Helene tänker lite annorlunda och det är väldigt inspirerande. När det är så att det blir fel så tycker du att det är superschysst. Ja, det är oftast det bästa. Ja. Och jag är ju lite mer tysk så där. Nej. Det ska hänga rakt och så jobbar inte du. Och så går jag och petar till lite. Ja, precis. Så, men det blir en ganska härlig mix där. Ja, det är bra. När vi är lite här ute, båda två, så kan vi hålla på så här. Så går vi lite. Ja. Mm. När jag ansökte till Young Nordic Photographer så tror jag satt sista kvällen faktiskt. Som jag alltid gör av någon anledning så sitter man där lite småstressad. Kan jag säga, mitt bästa tips som jag brukar tipsa mig själv om varje gång, det är att skicka in. För annars vinner man ju inte. Om man skickar in, då har man i alla fall utsatt sig för chansen att vinna. Det öppnar ju dörrar, men man vet inte riktigt vilka dörrar det har öppnat. Men jag tycker du har ju öppnat väldigt mycket dörrar mot fotografiska för dig också. Det är din family lite. Jo, det, ja. Så vill man gärna känna. Ja. Och man är ju väldigt mallig över att ha ställt ut hur många har gjort det. Ja. Jag brukar faktiskt, jag väljer ut bilder, alltså jag har bilder hela tiden i mitt huvud. Så jag hade väl ungefär koll på vad jag ville visa upp och jag hade en tanke. Så skickade jag in den där och så glömde jag faktiskt helt bort. Ja, vardagen fortgick tills de ringde.